Hej, välkommen tillbaka till en helt ny vlogg. Det blev väldigt stressigt nu så vi hann inte vlogga direkt när vi vaknade. Men ja, vi märkte att vi hade sovit en timme till vad vi skulle göra. Så då, nu har vi snabbt sett på oss kläderna. Och det som vi ska göra idag i vår vlogg är att vi ska åka till Pride. Så jag har bara sådana här öringar. Med ett sånt här halsband, en Ariana Grande-tröja. En sån här, ett sånt här skärp och sen cykelbyxor. Och sen några som fan. Nova har den här tröjan från H&M. Det här skärpet från Big Book. Nej, från en loppis. Från loppis. Och sen så här klädd igen från H&M. Och ett snäck halsband och lösnål. Ja, och vi har färgat håret, men kanske inte ser så mycket, men man ser lite man har färgat, i alla fall i kameran. Men eller, i verkligheten ser man mer att man har gjort det. Så att, ja, vi ska äta frukost på tåget. Tåget, och vi ska göra våra frisyrer och sen sminka oss, eller blir smink först. Vi får se hur det blir. Men ja, vi ses sen. Ja. De är så jävla trötta. Ja, men vi vaknade nu för jag var mamma. Vi har sovit en timme mer. Och mamma. Men ja, nu vi gör inget så mycket. Vi ska sminka oss nu, bestämde vi. Men sen om det sätt. Nu har mamma vaknat för att hon ska hjälpa oss med frisyrerna. Men ni får se en snabb spolning av när vi fixar. När vi sminkar oss. För det kan vara kul att se, vet du. Och alltså det är jättestökigt att på. Så att om det är att det är stökigt. Ja, det är mycket saker som man har sett som en bättre. Så vi kommer ställa den här, I think. Och så kommer vi snabbspola när vi sminkar oss. För att ta, nu vet jag att jag hade ont i magen för att varje gång jag vaknade tidigt. Och så kommer jag ta ont i magen. Och snart klockan 11 tror jag att det var. Då jag brukar vakna. Då, så ska vi hoppa på tåget. Ja, och Nova är just nu på valmöntvida sminkborstarna. Ja. Så att, ja, det är det vi ska göra idag. Vi ska gå på Pride-festivalen. Så vi ska fixa oss nu. Så då snabbt spolar vi när vi sminkar oss. Så ser vi lite stänga av. Så, nu har vi sminkat klart oss. Ja. Så att här är mitt. Ja, det är lite lila. Nej, vi ska sätta på så här glitter och så här paljetter. Och highlighter och sånt. Så här är Novas. Men så länge. Jag bara hela tiden bara. Så, ja, men nu ska vi gå till frukost, eller? Eller nej, just det, nej. Jag glömmer bort det hela tiden. Ja, vi får se. Ja, men då ses vi sen nästa gång vi gör något, för att alltså, vi vet inte direkt vad vi ska göra just nu. Men ja. Mattusen. Så nu har vi fixat håret. Så det är små flätor, man kanske inte ser.
Men det är flätor. Och sen bollar. Och så ska vi fixa glitter. Och så har vi ätit så lagt till en sån här. Och vi ska till en åka bil istället. Och så har vi ätit frukost nu. Så att, och nu ska vi typ sätta oss på glitter eller någonting. Ja, så jag kan snabbt spola när jag sitter på glittret. Så, nu har vi fixat hår glitter. Man kanske inte ser hur mycket i kameran, det är mycket mer så här glitter. Så, ditt syns jättebra på. Mitt ser man lite då och så. Så, och så har vi fixat glitter. Och sen, ja, så har jag typ fått nagelim på mina fingrar. Ja, så att så här blev det. Ja. Men då fortsätter vi mot Prides hemliga resa. Men vi ska sätta på oss brillor och väska. Ja. Och sen är också våra outfits helt klara. Typ, eller ja, jag vet inte. Ja, det var för första början. Ja. Ja, så att... jäklar vad snett jag gör. Så att då... så jag spisar en... när vi åker bil, eller? Ja. Fast 400 on the dash, 55 bills, but 50 for the tax on the back. Så nu sitter vi i bilen. Ja. Så, berätta vad du ska göra. Berätta vad du ska göra nu. Va? Berätta vad du ska göra nu. Ja, nu ska vi tanka. Och sen så ska vi gå in på en mack här och köpa något att käka, typ någon godis eller något och så. Något att dricka. Men förresten, jag la till det här lilla armbandet som jag fick låna mamma nu. Min outfit, eller nej, du får det. Okej. Ja, det kommer bli jättepinsamt i min macka. Ja, men alla kommer stirra på oss, så att vi filmar inte in det där. Nej. Nu är vi i Stockholm. Här har du striptease i bussen. Okej, det är jättemörkt. Ja, men ja, nu har vi parkerat garage, men nu ska vi göra. Och någon väl på berätta en sak så jag ska... Ja. Vi ses när vi har kommit upp typ. Han går väldigt friant.
Uh-huh.